Hej, jag heter Dusko, jag är elektriker och driver Och Mera AB. Vi befinner oss på Fållan, en unik eventlokal i slakthusområdet i Stockholm med industriell miljö och modern belysning vilken styrs av Plejd. Här har vi installerat ungefär 70 Plejd-enheter uppdelade i två system. Global Track Pro-skönor styrs med DALI-puckar. LED-stripes i barerna styrs med LED 75 eller beroende på effekt med 1-10 volt kontroller. Och har vi några armaturer som styrs med dim- och LED-puckar. Tillsammans med ansvarig personal har vi skapat några olika scenarion, vilken underlättar och sparar tid dagligen. Vi har olika miljöer till olika klubbar. Städscenario som tänder allt på maximum och hejdå-scenario när man lämnar lokal. Vi har även kopplat upp Plejd med brandlarmsystemet, vilket gör att alla ljus i lokalen tänds på maximum när brandlarm aktiveras. Personalen använder sig av Plejd-appen som gör att de kan styra belysning enligt deras behov. Jag tycker Plejd har fantastiska produkter vilka underlättar min vardag som elektriker. Det är enkelt att installera, sparar tid, slipper massa kabeldragningar och ger mervärde till kunden.